Ja, och nu är jag tillbaka igen och då kommer vi kläcka Xivirons på J. Och han heter Jack. Så, hej Jack. Så har vi ju mellanbarnet i denna namntoppenskara får man säga. Eller trillingar. De kan ju vara trillingar. Vänta, då föds de ju... De får vara separata syskon. Och han heter Julian. Så hej på dig Julian. Och så har vi den sista. Och det är John. Men det var allt för den här videon, så vi ses i nästa video. Hej då!